Hur är det idag att inte veta hur man använder digitala enheter, online-tjänster eller sökmotorer på nätet? Hur vet du vad du ska göra i olika situationer om du inte vet hur du ska bedöma tillförlitligheten i den information och de råd du får? Vad händer om du klickar på alla annonser och länkar som dyker upp på nätet? Hur hänger du med i mediedebatten om du inte känner till ord som AI, mem, TikTok eller fake-nyheter? Och vad händer om du inte alls förstår vilken typ av arbetsärenden som du kan och inte kan lägga ut på nätet? Världen är full av media och alla behöver mediekompetens. Med denna kompetens är du inte hjälplös i floden av mediebudskap, utan du har kontroll över ditt eget liv och du kan påverka de saker som är viktiga för dig. Mediekompetens är inte en enskild färdighet eller ett tekniskt trick. En person med mediekompetens känner till medierna, vet hur de fungerar och om deras roll i samhället. Vet hur man använder den medieutrustning och de medietjänster man behöver och hur man använder dem för att få tillgång till information och annat medieinnehåll. Kan tolka, utvärdera och förstå de budskap som förmedlas av medierna. Har förmåga och mod att själv producera medier och att vid behov göra sin röst hörd. Arbeta ansvarsfullt, säkert och ändamålsenligt med medierna. Hantera sin egen medieanvändning på ett sätt som balanserar livet och inte skadar det egna välbefinnandet eller andras välbefinnande. Mediekompetens kräver också en kritisk attityd. Det innebär nyfikenhet och en strävan efter sanning och förståelse. Men inte ett omotiverat och envist motstånd mot medierna. Samtidigt är en kritisk attityd en ärlig inställning till att ens egen förståelse är begränsad eftersom ingen vet allt. Mediernas tillförlitlighet eller otillförlitlighet avgörs inte heller av om du eller jag gillar nyheterna. Alla behöver vi information från medierna. Alla vet åtminstone någonting om mediekompetens och det är aldrig för sent att lära sig mer. Ingen är perfekt på det här området. Tänk på hur mycket medierna har förändrats under din livstid. Därför är det en bra idé att ibland uppdatera sina kunskaper och färdigheter. Det är svårt att klara sig i dagens värld med dålig mediekompetens. Men god mediekunskap hjälper dig på många sätt. Ju bättre du behärskar färdigheterna, desto mer njuter du av medierna. Förstår vad som händer runt omkring dig.